Nu kanske många tror att vi bara ska prata feminism. Det ska vi inte göra. Många tror kanske att vi bara ska prata jämställdhet. Det ska vi inte heller göra. Många tror att vi bara ska prata om män och kvinnor. Det ska vi absolut inte göra. Utan vi ska prata om något otroligt viktigare grejer i dagens sommarprat. Och det är, förstår ni, nämligen att jag har varit på väldigt mycket homeparty i hela landet och träffat många fina väljare. Och då brukar jag alltid ha med mig lite smått och gott. Bland annat Gudruns rosa kanelbullar. Jag har ibland feministiska hallongrottor och antirasistiska chokladsnittar brukar jag bjuda på. Så därför ska jag bjuda på lite recepttips så här i sommar som ni kan baka där hemma. Men först så ska vi lyssna på den här otroligt pigga och glada låten Bullfest, Bullfest hela dagen.